hej på er, nu är det äntligen dags för mig att göra en video där jag testar Therese Lindgrens smink som hon har släppt i sitt märke Indie Beauty. Alltså jag är ju inte lite sen med det här. Alltså det finns redan hur många videos som helst på folk som testar sminket. Jag har ju startat som en grej på kanalen där jag testar influencers produkter. Och jag måste faktiskt vara ärlig med att säga att jag hade helt missat att hon släppte smink. Så därför kunde inte jag vara snabb och få tag i produkterna som jag gjort tidigare när jag gjort såna här videos. Alltså jag följer ju inte Therese på det sättet liksom. Så att detta hade helt flugit förbi mig. Och när jag väl insåg att hon hade släppt smink, så var allt slutsålt typ. Så det har varit lite bökigt att få tag i produkterna, men nu har jag äntligen gjort det så att jag kan göra den här videon. Och jag hoppas att ni vill se en till video när någon testar Indie Beauty sminket. Här i har vi då alla produkterna. Och jag har köpt åtminstone en produkt av varje, men vissa har jag köpt två av. Nej, men nu blev jag så röd om näsan för att jag snöt mig. Alltså gud, jag är sjuk. Jag har varit sängliggandes. Därför har det inte kommit upp en video på några dagar. Ni vet nog redan vilka produkter som finns, men om ni inte vet det så kommer jag ta det liksom under videons gång när det kommer till det steget. Det är inte så att hon har släppt smink för alla steg liksom, exempelvis. Det finns inga ögonbrynsprodukter, så att jag har även lite av mitt smink. Så får vi blanda lite bara helt enkelt. Vi ska börja med primer och hon har släppt två stycken primers. Men jag valde att köpa den här Pore Me Away. I'm a beauty girl. Det är i alla fall en pore minimizing primer. Den andra primern hade någonting med moisturize att göra typ. Bit. Jag trodde att det skulle vara genomskinligt faktiskt, men okej, jag känner typ ingenting, jag är förkyld. Oj, oj, det är så himla ocharmigt. Och hjälp vad rädd jag blev. Alltså ni vet, jag är så ostabil. Alltså inte typ i känslomässigt, eller jo det är jag. För 17 i morse grät jag för en hund på Instagram. Nu ska jag ta lite foundation för att bara, det ser ju, jämna ut den här situationen. Men det jag pratade om, min kropp är ju väldigt oklar just nu. Jag tror att det har att göra med att jag är sjuk. Alltså vanligtvis så kan inte min kropp reglera värme och kyla typ. Alltså det är något som är totalt off. Och nu, på de senaste dagarna, då har det varit katastrof. Ena stunden håller jag på att dö av värme, andra stunden fryser jag ihjäl. Kallas det feber kanske? Jag vet inte. Jag har aldrig i mitt liv fått diagnosen feber, för att vi har aldrig haft så här en, vad heter det, en febermätare. Vad heter det, temperaturmätare. I don't know. Ja, och just det, dagen till ära liksom, en ny beauty blender liksom. Det är liksom så här Tessan till ära. Nu så ska vi ta och sätta ansiktet med det väldigt omtalande setting powdered från Therese Lindgrens Indie Beauty. Jag är så dålig på det här. Det har varit otroligt mycket prat om det här pudret och jag har liksom legat i min säng och följt det lite. Jag kommer nu inte gå in och liksom prata massa om det och liksom återberätta vad som har sagts så. Men jag kan ta och länka, nu är det här med uttalanden, Eskil. Eskil. Han har i alla fall gjort videos när han har pratat om det här och jag kan ta och länka dem ifall ni är intresserade. Men nu är det lite kul för nu kan man ju liksom se lite mer hur förpackningen ser ut. På den här, ja, det är en tub liksom. Nu får man se lite mer hur det hårda sminket ser ut liksom, om man ska säga. Alltså jag måste ju faktiskt vara ärlig med att säga att det här är ju en ärlig video. Jag förväntade mig faktiskt mer. Man ser på produkterna att de är billigt tillverkade så i val av förpackning och sådär. Sen vet jag inte egentligen om jag får yttra mig om förpackning, för att mitt smink som jag gjorde för många år sedan, det var ju inte snygga förpackningar heller. Hade jag gjort smink idag hade jag gjort så mycket annorlunda, inklusive liksom förpackningen, för att den såg väldigt billig ut. Så att jag förväntade mig faktiskt en snyggare förpackning av Therese. Men det är ändå produkten som det handlar om, så att egentligen det är inte hela världen. Men nu så ska vi prova det här då, och det jag ser att det är så himla finmalet, vilket är toppen. Oj, oj, oj. Nej men fy vad kul. Wow, alltså det är typ så här en liten blurreffekt, vilket är så nice. För ibland på mig så kan det bli så att puder typ lägger sig konstigt med typ foundationen eller concealern, att det skär sig typ. Och jag tror att det kommer bli superbra sen när man sätter sminket med en setting spray. Jävlar vad mycket sett det blev där. Jag för mig att det står om detta puder att det ska vara alltså drygt. Så att jag hoppas att det stämmer, för annars är ju 3 gram inte mycket för världen. Hon släppte 2 stycken bronzers och jag tog båda. Och de kostar 189 kronor styck. Dock så gillar jag att det är så inprintat ett hjärta. Tycker det är supergulligt, jag ska visa er. Liksom titta på det här. Här har vi då i alla fall Milo. Och den är ju mer,
alltså typ varmare. Och sen här är då Danisa som är lite mer kallare i tonen. Ni ser att det är ändå en rejäl skillnad. Så jag tänker att vi ska börja med den här och kontora lite typ. Alltså det pudrar sig väldigt mycket i själva produkten, i förpackningen om man ska säga. Så någonting, alltså jag klagar inte. Jag tycker att den var en bra färg, bra pigmentering och sådär. Jag gillar ju att kontora med en lite kallare och sen gå in med en varmare efter. Och nu tar vi Milo, lite varmare och värmer upp ansiktet lite. Nu har jag gjort mina ögonbryn och jag ska nu ta fram highlighten. Jag tog Celina, så att den är lite mer typ alltså champagne, lite mer guldigare i tonerna. Medan den andra var alltså lite mer typ åt det rosa hållet. Och jag föredrar ju de lite så här varmare tonerna just nu. Och den här kostade 189 kronor. Och alltså grejen är att det här är det sjukaste. Jag tror verkligen att det här kommer vara en dunder highlight, så jag är skittaggad. Men det jag brukar göra är att jag tar först en setting spray och sen samtidigt som att det är lite fuktigt på ansiktet, då går jag in med highlighter. Och jag använder också faktiskt Indie Beautys setting spray. Okej, nu tar vi det lite lugnt. Den här är så himla pigmenterad. Alltså jag gillar ju inte för mycket highlight, men jag tycker att det är nice när produkten är jättepigmenterad, för då behöver man inte ta så mycket typ. Den känns faktiskt typ lite mer silvrig än guldig på huden faktiskt. Ja nej, den här är faktiskt inte så himla varm, men den är superpigmenterad, så det är ju toppen. Och nu ska jag gå in med rouge och jag tog jasmin, heter den. Jasmin. Namn. Den kostar också 189 kronor och den här är då, alltså den är väldigt mörk, men jag gillar tonen så jag tror att det kan bli bra, bara om jag inte tar för mycket. Jag är lite så här rödare i huden än vanligt för att jag är sjuk liksom och väldigt varm typ, så jag ska inte ta för mycket. Jag gillar att den är lite så här mörkare rosa, jag tycker det är superfint. Nu är det dags för ögonskugga och jag tog Lea. Det fanns ju två stycken olika. Den här är ju den som är mer varm och bronsig och sådär, så jag är skittaggad på den här. Den här kostar 199 kronor. Jag tänker att vi börjar med den allra ljusaste som typ en grund. Den här typ påminner väldigt mycket om den ljusaste skuggan i Kaja-paletten. Alla de här tre är matta vill jag säga och sen så den är då skimrig. Vi går in med den här ljusbruna. Jag tycker verkligen att det är bra skuggor och den är ju check att ha med sig, för där har man ju alla färgerna. Man behöver liksom inte dra med en hel sån här för bara typ tre färger, ni vet. Nu tänker jag att vi ska gå in med en ännu mörkare. Alltså de här färgerna är verkligen identiska till Kaja-färgerna. Superbra, nu så ska vi gå in med den sista som är den här då skimriga. Oj, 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 vad den smular. Smula, det är ordet. Oj, oj, oj. Kaos. Nej men hörni. Oj, oj, oj. Jag var faktiskt sjukt skeptisk till de här ögonskuggorna. Men oj, oj, oj. She proved me wrong. Men däremot så faller det under ögat. Och nu har jag liksom inte ens sprutat någon setting spray på borsten innan. Nej, det här var skitbra. Jag är jättenöjd. Den här kommer jag nog använda mycket framöver. Nu är det dags för mascara och jag är så taggad. Jag får alltid så mycket frågor om mina fransar, vilka mascara jag använder och så vidare. Och när jag lägger mascara så tar jag alltid en först som separerar fransarna och får lite längd och sådär. Sen går jag in med en volymmascara. Och här är det ju då så att den ena heter Curl It Up Defining Mascara, så att jag tycker att det låter då som en som ska separera och länga fransarna. Och sen så är det då Raise the Volume Volumizing Mascara, så att där har vi volymmascaran. Så det jag vill göra är att jag på ena sidan använder de här två och på andra sidan att jag använder, ja men de jag brukar använda för skojs skull. Och jag tycker verkligen att man märker på en mascara konsistens ifall det är bra kvalitet eller inte. Så vi får se. Jag är väldigt nyfiken. Men båda kostar i alla fall 159 kronor. Så att det är ändå helt okej, tror jag. Nu har jag lagt mascara på det här ögat och jag vill bara förtydliga att det jag menar är att om man tar exempelvis märken som NYX, Isadora, Luminé med mera. Det spelar liksom ingen roll vilket märke jag använder, för att alla är liksom average bra märken så. Men är det så att jag hade gått ner väldigt mycket prisklass till mascara som kostar typ 20 kronor, då är det en helt annan typ av konsistens upplever jag, och då blir inte mascaran bra. Jag känner lätt av på mascaror ifall det är bra formula eller inte, så att det jag är nyfiken på är de här, ifall det är en sån typ av formula eller ifall det är liksom en bra. Förstod ni något? Tror inte det. Här har vi återigen att jag inte är så här super impressed över de här förpackningarna. Jag är tveksam. Men oj vad svart den är. Så vi börjar med defining mascaran då. Den här är liksom så här en hårig borste och inte så här en plastborste. Och det gillar inte jag. Jag brukar föredra att den här separerande mascaran har plastborste för att det separeras bättre då. Alltså det ger ju en längd så, det gör det ju.
men det separerar inte så bra. Nu är det dags för volymmaskaran och det jag märker på volymmaskara är att det är mycket tjockare konsistens. Exempelvis den här då. Älskar den här från Isadora. Det är Big Bold Extreme Ultimate Volume Mascara. Den här har en tjockare konsistens och den ger så fruktansvärt mycket volym. Och det är så det ska vara på volymmaskaror. Det känns likadant som den andra. Bara att det är en större borste. Det sitter ihop jättemycket där, ser ni? Jämför. Jag får inte till det. Jag tycker att det gav bra längd, det gav volym. Lite svårhanterliga borstar, att det blir lite klumpigt så. Och att det inte separerades jättebra med den som var defining mascaran. Sidorna ser lika ut så. Nu är det dags för läppstift. Och jag tog i färgen Natasha. Det kostar 159 kronor. Ja, återigen. Förpackningen, det är det. Men jag hoppas att färgen är fin. Jo, det här kommer jag gilla. Ja, men titta. Det här läppstiftet påminner så mycket om Kajas liquid lipstick, den ljusaste. För det var min favorit, alltså det är exakt samma färg typ. Och grejen att de känns exakt likadana. Men jag har ju den här. Ni ser, det är ju exakt samma färg. Skrämmande. Då har jag den i olika formulas, härligt. Nu till det sista, läppglans. Jag tog två stycken olika färger. Vänta, har hon ett liquid lipstick också? Okej. Okay. Här har vi Elvira, en lite mer typ korallrosa. Men den jag är så taggad på, det är då Nicoline, just för att den är genomskinlig. Jag älskar genomskinlig läppglans, jag tycker att det blir så fint. Och jag hoppas verkligen att den här har hur mycket glans som helst. Nej men titta. Alltså ser ni? Precis det jag var ute efter. Och det är inte klibbigt. Tack! Oj oj oj, jag är så nöjd. Wow. Okej, det här var riktigt bra. Verkligen över förväntan. Nu är jag klar med mitt smink. Och här ser ni på nära håll hur det blev. Och alltså jag har faktiskt ingenting att klaga på över produkterna. Det är såklart vissa saker som man påpekar, typ att jag hade hoppats på att highlighten var lite varmare. Men det, alltså det är ändå en jättebra highlight, ni ser ju. Nej men jag är skitnöjd. Jag tycker att det här blev så bra verkligen. Jag hissar verkligen produkterna. Det enda är väl att jag hade förväntat mig mer av förpackningen som jag sa tidigare. Men alltså produkterna, skitbra. Jag är så nöjd och jag tycker verkligen att det är värt att testa. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Ta gärna och tumma upp i så fall och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Ta gärna och kommentera också om ni har testat någonting av sminket och vad ni tycker. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!